Välkommen till Radio Adventkyrkan Stockholm. Nu blir det barnprogram. Lilla Karin Nyman var mycket lik andra små flickor i hennes ålder. Ungefär lika lång, ungefär lika bred och precis lika söt. Men de som kände henne väl visste att det fanns en bestämd olikhet. Alla små flickor i 8-årsåldern är mycket nyfikna, men Karin var nyfiknare än någon annan. En eftermiddag under jullovet hjälpte Karin till i köket. Hon ville alltid gärna göra det när hennes mamma höll på att laga mat. Just den här eftermiddagen föreföll Karin att vara nyfiknare än någonsin. Än ville hon titta i den ena skålen, än i den andra. Allt emellanåt ville hon sticka ner sitt finger i maten som hennes mamma höll på att laga, bara för att känna hur det smakade. Till slut tröttnade mamma på Karins ofog och skickade ut henne i ett ärende till en affär i närheten. När Karin inte längre gick i vägen blev hennes mamma snart färdig med sitt arbete. När maten var färdiglagad tänkte hon att hon skulle göra något särskilt gott att överraska Karin med. Eftersom två av hennes små flickvänner skulle komma på besök den eftermiddagen. Hon tog sockerkakan som hon just hade gjort och skar den i två delar och la jordgubbssylt emellan. Över tårtan hällde hon vaniljsås som hon hade lagat till på morgonen. Sedan dekorerade hon med några bananskivor och ett par klarröda körsbär i mitten. När hon slutat såg kakan verkligen mycket läcker ut. För att den skulle bli en angenäm överraskning ställde hon den långt in i skafferiet. Efter en stund kom Karin tillbaka, lika nyfiken som vanligt. Hon ville veta vad hennes mamma gjort medan hon varit borta och kikade in i ugnen för att se om mamma höll på att grädda någonting där. Då ugnen var tom gissade hon att mamma ställt in maten i skafferiet. Hon var just på väg till skafferiet där överraskningen gömts. Då hennes mamma ropade på henne. Karin, du får inte öppna skafferiet. Men jag vill se vad du har gjort för någonting. Du får inte öppna det, sa mamma bestämt. Karin gick motvilligt därifrån. Hennes nyfikenhet hade emellertid tiodubblats. Vad kunde finnas i skåpet? Alldeles säkert något särskilt gott. Vad i all världen kunde det vara? Hennes längtan att öppna dörren drog henne långsamt dit igen. Karin! Karin förstod vad hon menade. Återigen gick hon därifrån. Men mamma, vad är det där inne? Frågade hon bönfallande. Bekymra dig inte om det. Det är bara något gott för dig och de andra flickorna att mumsa på ikväll. Kan jag inte få titta, mamma, bara en gång? Nej!
Just i samma ögonblick ropade en grannfru över trädgårdsstaketet och bad att Karins mamma skulle komma att ha en titt på hennes baby som blivit sjuk. Med en sista varning till Karin att inte röra varken tändstickorna eller skafferiet skyndade mamma iväg för att hjälpa sin granne. Karin satt på en stol och tittade längtansfullt och oavbrutet mot det förbjudna skafferiet. Åh, vad kunde egentligen finnas bakom den stängda dörren? Jag undrar om mamma skulle misstycka om jag tog mig en enda liten titt, tänkte hon strax därefter. Men mammas sista varning ringde alltjämt i hennes öron. Likväl sökte sig hennes blickar på nytt i skafferiet och hon längtade intensivt efter att få öppna dörren. Bara en gång, tänkte hon om igen, bara en endaste gång. Strax därefter reste hon sig från stolen och smög sig mot skafferiet. Det föreföll som om en frestande röst viskade i hennes öra. Du behöver bara öppna dörren så får du se. Ju närmare Karin kom skafferiet, desto starkare blev frestelsen. Hon drog fram en stol, ställde sig på den och började vrida på dörrlåset. Så lätt det gick upp. Sedan stack hon in fingrarna i dörrspringan och började öppna dörren. Gångjärnet gnisslade kraftigt och hon tittade sig ängsligt omkring för att se om mamma möjligen kom. Men ingen syntes till. När Karin öppnat dörren någon decimeter kikade hon nyfiket in. Åh, där stod den rakt fram på bottenhyllan. Så vacker den såg ut. Hon öppnade dörren ett stycke till. Men eftersom dörren var ganska tung gled den upp helt och hållet. Karin var överförtjust vid anblicken av den ljuvliga tårtan och kunde inte låta bli att böja sig ner och lukta på den. Den måste smaka väldigt gott, tänkte hon. Och då hon sträckte ut sin lilla hand snuddade den vid vaniljsåsen. Vilken underbar vaniljsås! Hon var tvungen att smaka en gång till. Just i det ögonblicket hörde hon ett lätt buller alldeles intill sig. Hon vände sig hastigt om. Hon kunde inte upptäcka något som skulle ha kunnat förorsaka ljudet. Men hon var övertygad om att någonting snuddat vid hennes klänning. Förskräckt skyndade hon sig att stänga dörren och satte sig på stolen igen. Knappt hade hon hunnit sätta sig förrän hennes mamma återvände. Karin försökte att se så oskyldig ut som möjligt och hennes mamma misstänkte ingenting. Tillsammans städade de upp i köket och hjälptes åt att diska. Då detta var klart började Karin duka bordet så att allt skulle vara i ordning då hennes vänner kom till hennes lilla bjudning. Klockan var nästan 5 och de andra barnen skulle snart vara där. Skulle du ha lust att titta efter vad som finns i skafferiet nu, Karin? Frågade mamma. Ja, gärna, svarade Karin förläget och kände sig ganska obehagligt till mods. Hennes mamma undrade hur det var fatt men sa ingenting. Nu, kära barn, får du öppna skafferiet om du vill, för dina vänner kan vara här vilken minut som helst. Karin gick tvärs över köksgolvet och precis som tidigare på eftermiddagen vred hon om dörrlåset och öppnade dörren. När hon tittade in ropade hon till av förskräckelse. Mamma, det finns ingenting här! Vad säger du? Utropade mamma. Mamma sprang fram till skafferiet och tittade in.
Det var så som Karin sagt. På den plats där hon tidigare på eftermiddagen ställt den fina tårtan var nu bara en oaptitlig röra på botten av glasfatet. Karin, har du rört den? Frågade mamma sorgset. Nu grät Karin. Det vill säga, jag har inte ätit upp den. Det är sant att jag inte har det. Men jag tittade in. Och vad är det som kan ha hänt? Snyftade Karin. I samma ögonblick la mamma märke till ett svagt spinnande ljud i andra ändan av skafferiet. Och då hon sträckte in sin hand fick hon tag i katten. Karin, hur kunde du vara så olydig? Frågade mamma. Men jag släppte inte in katten. Den måste ha hoppat in själv när jag öppnade dörren innan... Åh, mamma, suckade Karin. Vad som hände under de följande minuterna tror jag är bäst att förtiga. Det må vara tillräckligt att konstatera att katt den fick sig en ordentlig utskällning och att Karins nyfikenhet sjönk till den normala och att de tre små flickorna istället för en läcker tårta fick nöja sig med en enkel måltid med smör, bröd och ost.